Som blott andra svensk genom tiderna skrev Marcus Ericsson in sig i historieböckerna när han tidigare i år vann prestigefyllda Indy 500. Ikväll är Marcus på plats i Värn Arena och får nu ta emot blommor och matchtröja från Örebro Hockeys lagkapten Rodrigo Abols. Värn Arena, ge honom en varm applåd, Marcus Ericsson! Fint besök i Värn Arena den här kvällen. Marcus Ericsson är på plats som i våras vann Indy 500 efter en enastående prestation. Ja, bland det största man kan vinna i motorsportsammanhang. Ja, kanske till och med det största. Han är ju en trogen Örebro-supporter. Har ju själv spelat ishockey. Och fina ovationer för Marcus Ericsson.